Hej allesammans och välkomna till ett nytt Let's Play Co-op. Just det. Det kan man, vi borde döpa dem till. Heter de inte det? Co-op Let's Play. Minecraft Co-op Let's Play. Nej, det gör de inte. Från och med nu heter de det! Och så välkomna till ett nytt. Och detta är avsnitt 4. Super Mega Reeds. Och nu ska vi skörda dem. Okej, vänta, vi ska se. Det här har vi odlat helt lagligt. Yeah. Nej. Jag väntar till ett år. Håll i dem. Håll i dem. Ska se hur mycket en sån här ger. Wow. Det ser awesome ut. Det ser ut som när du vet i Terraria. Mm. När man gör det, gör det. Ska jag slå ner flera? Ja, slå ner allting. Allting bara försvinner. Bokstavligen allt. Shit. I'm on the fire. Oj, oj, oj. Fort, samla upp allting. Distrahera. Oh, shit, jag kommer dö. Retreat. I cover you. Jag gömmer mig bakom bambun. Jag tog han. Jag tror man vill pila fastna på bambun, du vet va. Se, då skulle vi kunna ha en sån mur. Jag vet inte om de gör det fortfarande, men de har gjort det. Tog du alla våra reeds? Japp. Så... Ja, det var en fin liten introduktion. Okej, okay, så i det här avsnittet. Hejsan allihopa. Men vi har redan kört ett intro. Jag vet, men hejsan igen allihopa. I det här avsnittet hade vi tänkt gå till Nethern. Så först hade vi tänkt skörda de här fälten. För vi kom på dem. Och vi har slut på mat. Vi mumsar på rotten flesh. Så nu borde vi kunna dra ner de här va? I säkerhet. Ja. Och de här också. Oj då. Så. Och nu så kan du, vill du? Ja, jag kan dra i den. Det som kommer hända nu, det är coolt. Ja. Dum dum. Och så börjar de alla på en gång. Shit, mitt spel mega lagga. Ja, mitt med. Nu börjar det lite. Ja, nu lugnar det. Det var nog just när... jag vet, när pistonen dras ner av vattnet. Ja, och de liksom poppar av. Ja. Ska jag gå och samla upp dem? Ja. Oj då. Okej, uppsamling. Uppsugning. In session. Bla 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 bla. Ja, jag två stacks plus 28. Och sen så kan vi samla upp det som finns här på sidan. Alltså det är inte alls stort bortfallet i hållandevis mängden vi får. Nej, alltså det som är här på sidan, det kan vi lätt fixa genom att sätta upp högre kanter. Så. Men det som faller ner den här redan är mer problem. Ja. Men det, det är ändå rätt mycket. Men vi kan också fixa det rätt enkelt ju. Men det är ju ändå en lätt fix. Nu gör jag en massa bröd. Så jag som sagt, vi ska till Nethern. Vi har ner och minat lite. Vi kanske borde plantera där innan vi sticker. Ja. Så jag har 53 brön nu, David. Så jag skiter. Jag tror vi tar och planterar det här och så... gör oss i ordning. Mm. Okej, okay, så allting är återplanterat. Ni kan se. De är faktiskt finare ut när de är åt, när de inte allting har växt upp. För då ser det liksom... ser det lite ut. Så nu... ska vi till Nethern. Dum.
hur den lockar oss in. Men först så ska vi äta en fin måltid på bröd. Så, redo David? Ja. Okej. Det är alltid spännande att gå in i en ny nethervärld och nu kommer vi få strongholds också. Ja, det är coolt. Okej, var är vi? Ja. Looks pretty cool. Marken genereras. Ser du något? Något coolt stronghold. Här är en liten nethergrotta. Det är nytt. Det har inte funnits innan. Jo då. Har det? Det har funnits långt in. Här är pigmen som badar i lava. Nej, badar i lava. Bada i lava. Jag sa badar i lava. Så. De tar en skada från det. Gör de inte? Nej, de är immuna mot eld. Jag försökte döda några på Mox med eld. Genom att lira in dem i eld, men de bara började brinna och de tar inte någon skada. Så vi behöver hitta något så här typ lavahav, för det är där de brukar finnas. Strongholds. Lavahav, check. Johan. Ja. Vi tar oss ner. Okej. Wow, gast. Shit. He's the epic guy. Hey. Take this, gast. Har du en pilbåge? Nej. Jag var epic bra på att slå tillbaks. What? Du slog mig typ. Ouch. Kom igen, fortsätt neråt Johan. Ja. Fortsätt du neråt, jag täcker dig. Sure. Var är du? Ja, oh, nere. Solsand. Solsand. Pigmen trillar ner här. Wow. De är mäktiga varelser. Gast. Skrikande för vuxna bebisar. Angry babies. Hej! Au. Ser du någon stronghold? Potentiell stronghold? Nej, ingen stronghold. Tror att min teori är sann? Jag vet fast inte, Johan. Om ni vill veta vad min teori är så är det att... Alltså strongholds heter det vad den gjorde heter. Ja. Wow! Han skjuter mot mig! Okej, jag är nere. Jag var nere. Jag byggde upp en liten sköld. Vänta. Die! Ja, min teori är att Strongholds spanar i multiplayer. Oh crap. Die, Mega Muffin! Mega Muffin. Alltså jag kommer dö, Johan. Nej då! Säg till om du är precis på snäppet till att dö. Jag var precis på snäppet. Jag grävde in mitt hål.
Okej, okay, för jag hade ett till liksom. Kommando! Din dumma gast. Det bästa är om man prickar de med sina egna bollar. Men det var ju skit att inte... Alltså, Johan, ska vi testa att göra typ så här? Att vi raderar vår, den här världen. Never. Mm, du gör den i single player, lägger in den i multiplayer-världen. Ja. Ska vi... Ska vi göra ett litet cut här? Ska vi gå tillbaka till main world och sen så gör ett litet cut. Och så genererar jag nether terrain i single player. Och så ser vi om inte. Och så är vi tillbaka. Ja. Så jag måste bara ta mig upp. Var är du? Jag försöker också ta mig upp. Alive. Ha, jag är på safe place. Var är du? Här är jag. Där är du. Jag kan ha förstört din trappa med en ghast. Jag bara tänker. Var är det härifrån vi kom? Jag tror det. Okej, så då ses vi snart. Okej. Vi är i Nether, det har nu blivit nygenererat. Gas! Och vi ska försöka hitta Nether Fortress. Bra Johan, good job! Oh, det var en achievement. Var det? Return sender. Det blev lite låg där, vänta. Blev jag? Magma cube. Ja, vi jobbar på det. Ja, jag vill bara säga lite saker innan som nu är vi i 1.1. Det har varit ett tag som vi sedan spelade in. Och det är ingenting vi är stolta över. Vi ska försöka... vi ska verkligen försöka jobba på det här. Men vi har inte riktigt gjort det. Vi har väldigt mycket annat vi behöver. Vi har inte så mycket tid liksom på oss att göra det. Så... ja, vi kommer jobba så hårt vi kan på det, men... helt enkelt. Ni får överseende med mängden avsnitt som kommer upp. Ja. Men vi ska försöka se till så att kvaliteten. Vi har inte, men det är alltid bäst med kvalitet än kvantitet. Ja. Så. Alltså, det här är en rätt cool nether. Vad är det? Vad tog du väg? Ja, du drog dit. Men ja, vi... pretty cool! Vi skuttar väl omkring här ett tag och så... ser vi om det händer någonting. Ja, precis. Wow! Tog du ett screenshot på var vi var någonstans? Var Nederportalen är? Borde jag gjort det? Maybe. Okej, vänta, jag går och gör det. Och så är vi strax tillbaka. Nu gör jag det. Ska vi försöka ta oss dit? Nej, jag skojar bara. Nej, vi har inte hittat någonting än allihopa. Det är ingen fara. Ingenting händer här, det är skittråkigt. Okej, så vi har äntligen hittat det. Yippee! Här har vi koordinater.
om ni kör med vår värld, vilket förmodligen ingen gör. För att den inte ens finns för nedladdning. Nej, men vi har talat om sidan. Au! De är grymma, Johan. De är grymma. Jag vet. They're awesome! Vi måste hitta nedgången i Fortress. David, de är som Stalin. Mm. Ja, men vi måste hitta nedgången. Har finns det någon? Shit, vad de sprutar eld! Jag har hittat det, tror jag. Follow me, my friend. My compadre. Det kräks eld. Jag har hittat upp i ett fort. Wow. Gick du här? Är jag du tog här? Mig upp till en högre position. Är du här? Wow. Kan man slå tillbaka dem? Ja, det kan man, tror jag. Fast de tar ju ändå inte skada. Wow, lycka. Okej, vi stiger ner härifrån. Jag tror vi vet. Följ med, Johan. Jag tänkte close down. Nej, vad ska jag? Jag vill ha sån här medverk. Men vi tar det sen. Vi ska först hitta nedgången, liksom. Jag tänker bara massakrera lite först. Vi ska ta det, Johan. Bara ta det lite lugnt. Det är ju typ själva grejen varför vi är här. Jag har hittat det. Jag har hittat in. Vart tog du vägen? Jag hittade in i Nether Fortresset. Det är huge. It's pretty huge. Okej. Slutade suddenly. Nej. Okej, här var det ingenting hitåt. Vi kan kolla om det är någonting hitåt. Har också slut helt plötsligt. Sista hoppet. Vadå här? Goddag, ta slut helt plötsligt. Oh yes! Netherworld! Gick du ner hit antagligen? Yay, Netherworld! Yay! Jag tror vi tar mer sånt till... Närmare portalen. Ja. Nu vet vi att vi har ett Nether Fortress här. Det är inte mycket vi vill ha med det. Egentligen ska vi bara ta sån här brick. Och vi behöver blaze, kanske senare. Ja, men då kan vi bara komma tillbaka. Mm. Vår huvudanledning just nu är att ta sån här. Så det tänker vi göra. Och så är vi strax tillbaka. I vanliga världen förhoppningsvis. Hej David, det gick runt. Wow. There you go. Vad slår då de med? Svärd. Ja. What? Sån ska man ju ha på ryggen. De han dör ju inte. Nu gjorde han det. Oj. Hur går det? Jag tar han. Nej, skit i det då. Så med säkerhet här. Han droppar lite kräm. Droppar de kräm? Mm, de droppar kräm. Det är kanske jättesällsynt att de droppar kräm. De droppar majonnäs. Och hårkräm. Mm. De gör lite XP dock. Mm. Vilken level är du i? 3. Okej, allihopa. Vi har grävt här nu ett tag. Bra antal såna. Så nu ser det här rummet mycket större ut. Ja, så vi ses hemma. Ja, vi ses tillbaka vid vår bas. Den här var rätt så... Här var ju lite fail. Jag bara, nu skiter vi och går i Nether Fortresset. Och så... Kommer du rakt in i det? Ja, och så bara går jag rakt igenom. Så rakt in i det. Säger du vad jag ska så gräver jag. Super skills. Gräv på! Snabbare! Det är late skit! Gräv! Gräv! Ja, det gick ju bra. Okej, vi är tillbaka. Jag ska bara plocka lite svampar, sen så går vi hem. In, genom portalen igen. Och ja, sen så... Vi måste göra det. Vi startar ett pigmenkrig.
vi munderar oss och så drar vi in och slår på några. Får jag göra ett ironsvärd? Får jag göra ett ironsvärd, Johan? Ja, jag tänker också ett par. Nej, inte ett par. Det är helt onödigt. Vi får göra en nether sakkista. Blommor kan vi kasta ut. Man måste se hur du spottade ut blommor. Sånt skit vi. Så, jag är redo. Behöver lite mat också. Mm, just det. Så, redo. Lite sånt, maybe. Okej, here we go. Here we go, ja. Vänta lite. Jag måste göra en grej. Ah! Innan du gör någonting. No! Ja, yeah. Let's go. Let's okay, go, här har vi go, några. Go. Här har vi en del. Okej. Okay. Okej, okay, vill du ha äran, David? Okej, okay. Let's have some. Fan. Oh, de är mad, bros. De är mad. De kommer förmodligen ha ihjäl mig. Och mig. Kom igen, Johan. Ah, de har ju med mig. Ah! Shit, de typ sprintar. Nö. Säg inte att han också är med där. De spånar på nytt här. Nej, han hade ihjäl mig. Oh crap, oh crap! Ah! I'm still alive! Är du? Det är helt otroligt. Are you still alive? Ge mig, ja, det är mina saker. Ja. Så, vad duger det? Nej, vi ska utrota hela släkten. Det fanns några här borta i hörnan som jag vill ta koll på. Paus! Oh! Oh, no! No! Hörde du vad jag sa? Paus? Mm. Vadå paus? Ja, jag måste äta den. Ja, men jag tror vi ändå tar och avslutar det här avsnittet här. Det, nästa gång så ska vi försöka pimpa ut vårt lilla ställe, bygga lite kring det och börja på nästa projekt. Wow, in nu fort innan portalen exploderar. Men då, vi kan ju få den att lysa upp den igen. Jag vet. Nej, den exploderar! Va? Forever alone! Never! Han har kommit ens en eld på den igen då, din jävel. Goodbye! Han har sett en eld på den. No! Den jävla stackaren! Här! Ja! Det var fick fan på tiden. Fick du eld på den? Shit, jag brinner. In igen, menar jag. Tillbaks. Slut, man brinner i alla fall. Så, okej. Okay. Fuck you! Han dusen. Okej, hej då allesammans från det här kaoset. Hej då! Nej, du måste komma tillbaka. Alltså David, du kan inte gå nu. Jag måste! Har du avslutat videon? Nej! Du måste göra det! Så! Nu kan man inte skjuta här mer. Nu måste du komma in! Kom igen, Johan! Kom in! You can make it! No. Vad har du nyser till? Ny portal! Vad gör du? Du är helt galen! Kom in igen. Hur lyckades du? Jag bara gick in genom här släkten ju inte. What?
Det släcks ju inte i den här världen, så om du går in igen bara kommer en ny.